om regeringen kunde någonting om marknadsekonomi. Väldigt många av dem som jag hade min närhet är idag politiker som var mobbade. Jag blev ju faktiskt hotad. För min del är det en form av yrkesförbud. Vissa är ju rädda för att arbeta med mig. Det är väl någonting som vi svenskar också råkar ut för snart. Kommer att sätta oss i båtar och fly härifrån också. Håll käften. Du är obildad, du är vulgär. Hej allihop. Jag heter Per Ström, jag är fristående dissident och gör videokröniker om det politiska vansinnet. Prenumerera gärna på min kanal. Ulf Brunnberg, en av våra mest folkkära skådespelare. Välkommen till kanalen Nu fan räcker det. Ja. Du har haft väldigt mycket roller och nu är du också samhällsdebattör. Ja, det är inget som är självvalt. Utan det har blivit så att några tycker att jag är samhällsdebattör. Men jag reagerar inte mer än många andra normalt på det som händer runt omkring oss. Och det tycker jag kanske att fler borde göra lite mer kraftigt. Det tycker jag också. Du, 2011 så var det en ung kvinnlig häktesvakt som blev mördad av en grovt kriminell. Och när hon larmade för att hon höll på att misshandla henne, då kallade hon på hjälp. Då kom en annan kvinnlig väktare springande. Men den kriminelle tog ifrån hennes batong och fortsatte slå ihjäl den första. Du sa att i media att det var feminismens fel att hon dog. Ja, jag tyckte att det var en väldigt okontrollerad situation av kriminalvården. Att släppa upp den här grovt kriminella personen på en rastgård ihop med en liten kriminalanställd tillsynsman av något slag. Var hon 1,60 lång? 1,65? Henne hade jag ju tagit armbrytning på två röda. Om man ska brotta ner en tungt kriminell, då bör man nog vara stark och ha ganska lång och stor kroppsvolym så att man får tyngd. Det är liksom naturlagar. Ja, men alltså det går ju inte att tro att alla kan lika mycket, lika bra. Det är inte så med oss människor. Och det är oavsett om man eller kvinna. En liten kille som hade varit hade haft fysiska tillkortakommanden, han hade kanske råkat ut för samma sak. Men man behöver inte hårdra det till att här, vi ska ha en kvinna som ska gå med den här frihetsberövade personen upp på rastgården för att bara för att hon var kvinna. Men det har jag inga belägg för. Och du vet, ja, det har varit ett jävla liv därför att då var jag mot feminister naturligtvis. Och det var någon tidning som hade pratat med någon kvinnlig brandman där jag skulle åka till Eskilstuna och tävla med henne om hur många meter brandslang jag orkade dra i förhållande till henne. Jag menar, det var en absurd debatt till slut, men jag menar, jag kan inte, jag bryr mig inte. Jag bryr mig inte. Jag tycker bara det är dumma påhopp. Ja. Efter det där, när du sa det här att det var feminismens fel, då var det en feministisk grupp vid namn Oinskränkta vita män som tog ett privatplan och skulle nallebomba ditt hus. De flög över där jag bor och bombade området med nallar som det stod något på som jag inte... Jag har skrivit upp vad det stod. Vad stod det? På en nalle stod det: jag är tjej men ändå stark som en björn. På en annan nalle stod det: snopp eller batong, vilket vapen är bäst tror du? Ja. Och så på en tredje nalle stod det: kompetens sitter inte i skrevet. Det är förvisso sant. Däremot kan man väl konstatera att muskelstyrka sitter ju ofta i musklerna. Ja. Tråkigt för de här människorna som måste göra så här. Jag tycker att det bevisar lite grann om dem själva. Det slår ju mot dem. Det slår inte mot mig. Jag bryr mig inte. Men sen var det ju ett annat anfall jag fick där. Det var... vad heter det när man kastar... de kastade... Ninja heter det väl? Ninja-knivar. Ninja-vapen som de också fällde över mig där. Och det bevisar att det är en militärisk
opposition. Det låter otäckt. Ja, det var otäckt. Kastrar jag blev ju faktiskt hotad. Ninjastjärnor heter det. Ninjastjärnor. Och ninjastjärnor, det är såna, jag vet inte om du har sett de här kampfilmerna. Då använder man de här ninjastjärnorna. Mm. Och folk, och halsen går av på dem. Och det skulle de kasta mot dig. Det var det de... Fast det var inte riktiga ninjastjärnor. Det var något konstig grej där. Hårda bud i Mellerud. Ja, men jag bryr mig inte. Jag bryr mig inte. Jag tycker mest synd om dem. Mm. I samband med den här nallebomben så sa Mark Levengood i en tweet: om man kastar om bokstäverna i Ulf Brunnberg så blir det tjoflöjt, vad tomt det är på vinden. Vad säger du om det? Ja, vad fan ska jag säga? Det är som att det verkar lite tomt hos honom som inte kan komma på något annat. Och sen var det då... tomt på vinden. Dåvarande kommunistledaren Lars Ohly, han twittrade: man kan inte bli arg på Ulf Brunnberg eller på en valp som kissar i tvätten. Båda gör sitt bästa utifrån bildningsnivå. Ska han yttra som det? Som har, jag tror han har gått ut folkskolan. Hans pappa var präst i Blackeberg. Alltså. Och sen var han konduktör på SJ. Tåg. Konduktör, tror jag. Ja, jag vet inte. Han kanske har pluggat i vuxen ålder, inte vet jag. Men det är också en sån sak som går mot honom själv. Mm. Jag tycker att det säger mer om honom än om hans utfall mot mig. Mm. Så jag bryr mig inte, det biter inte. Nej, det är bra. Tyvärr. Det blir ju lite småvulgärt ibland. Det var en feminist som twittrade: jag tror problemet med Ulf Brunnberg, Per Ström och likasinnade bara är att de har fått för lite kuk. Aha. Ja. Vad säger man om det? Det är väl någon porrkonsument då. Jag vet inte. Mm. Det är bara, det är så dumt så att det finns inte på kartan. Så enkelt säger jag. Ja. Och jag sitter ju här med dig nu och jag vet vad du gick ut med. Vilket jag tycker var bra. Och du var den enda som opponerade dig mot den här vulgära feminismen i början. Mm. Vad jag kommer ihåg. Jag kommer inte ihåg exakt vad du sa, men jag förstod att det var otroligt utsatt. Och du vet ju själv att det blir ju... för min del är det en form av yrkesförbud. Mm. Och för din del, jag vet inte, men jag kan tänka mig att jag har haft samma problem som vad jag själv har haft de sista 5-6 åren. Fast jag har befunnit mig i... Min åsikt har ju funnits ända sedan i slutet på 60-talet. Mm. Du har uttalat dig om det här med brandmän, ett annat yrke då med väldiga krav på fysisk styrka. Mm. Du har sagt, det ska vara kvinnliga brandsoldater numera. De orkar ju för fan inte ens dra brandslangen. Att gå in i en brasa med en kvinna är liksom inte samma sak som att göra det med en kar. Kan du utveckla det? Ja, om jag fick välja om jag låg i en brasa där jag var på väg att försvinna från jordens yta och jag fick välja mellan en kvinna och man. Mm. Så är det självklart att jag väljer att mannen försöker ta hand om mig snarare än kvinnan. Därför det är genetiskt också på det viset att kvinnan är inte fysiskt lika stark, lika stor som en man är till exempel. Plus att jag tror att jag skulle ju föredra att det kom in en bodybuilder och tog hand om mig. Snarare än en liten... Ja. En liten flicka. En brandman ska ju kunna bära ut en person som kanske väger 120 kilo från en brinnande byggnad. Och kanske med gasmask och saker som hämmar. Det kräver ju väldigt mycket muskler. Och då kan till man att inte... börja med kanske inte skrika så fort man ser en råtta på ett golv. Jag menar, det är skillnader mellan oss män och kvinnor. Och försök att begripa det någon gång. Gå ut i naturen och titta på... hur djur fungerar. Jag vill inte jämföra oss med älgar och rådjur och så vidare, men det är ju, fungerar även i människans värld. Det är alfahannen. Mm. Det är han som sätter färg på vad kvinnorna är ute efter. Det är ju inget jävla konstigt med det. Utan så är det bara. Mm. Och kommer jag med spagettiarmar och lite lågmäld och ingen skäggväxt, då är det inte så många.
då är inte risken så stor att jag får älska, kanske. När vi nu pratar om det här med kvinnor. Du har sagt ungefär så här. Kvinnor tillåts inte längre vara de kvinnor de är. Om kvinnor vill vara hemma och ta hand om barnen så mobbas de ju. Det har lett till att Stockholm har blivit världens mest singeltäta stad. Ja, är det något som inte stämmer? Nej. Nej. Så då, ja, kommentar. Ja, det är vad jag tycker. Mm. Det är ju så. Det är inte bara Stockholm som är singeltät, det är ju hela Sverige snart. Vad beror det på, tror du, att kvinnor inte får vara de kvinnor de är? De har ju inte fått vara det, kanske. I den utsträckning som de har velat tidigare. Eller också är det en gruppmentalitet som skapar det här problemet. Några av mina absolut roligaste människor som jag tycker om att vara med, det är kvinnor. Mm. De är lättpratade. Och de är jävligt förstående. Uh-huh. Och de är ömsinta och empatiska. Och jag gillar det. Mm. Så kom inte att säga att jag är kvinnohatare. För det är någon som har sagt det? Inte. Nej, men det finns ju människor som inte har en aning om vem jag är, som utgår ifrån vad det står i en tidning eller vad som sägs av andra. Mm. Men inte av mig själv, som tycker att jag är... Jag har ju blivit kallad kvinnohatare många gånger. Ja, men det begriper jag inte. I media och av kända personer. Ja, du vet ju om någon. Jag hatar inte en enda kvinna. Nu sitter jag med din underbara fru, så att jag menar... Det är ju inget problem. Så det är ju en form av mobbing det där, en form av härskarteknik. Ja, det kalla dig och mig och liknande personer för kvinnohatare när vi säger någonting. Det är ren härskarteknik. Ja, visst fan är det, men låt dem göra det. Vad säger du om det här begreppet manlig härskarteknik som feminister använder? Göra det till manligt att ägna sig åt härskarteknik? Ja, men det talar ju också mot dem själva. Mm. Det säger ju en del om dem själva. Ja. Vad fan, kvinnlig härskarteknik, vad är det då? De låtsas ju att den inte finns. Jag har ju stött på väldigt mycket kvinnlig härskarteknik personligen. Ja, det har jag också. Så det är inga problem. Jag tycker att det är en pseudo-debatt när det gäller kvinnor och män. Jag förstår inte var problemet kommer ifrån. Det är ett skapat problem. Ett skapat problem. Och fullkomligt onödigt. Ja. Könskrig. Feministerna har ju startat ett ensidigt könskrig mot oss män, och det är inget krig tillbaka. Men jag tror att de har väldigt dåligt själva i botten. Det är möjligt. Det är det jag tror. Att de inte blir bekräftade av män som de skulle vilja. Och sen finns det ju en annan tendens i samhället. Jag menar, när jag var grabb, då homosexualitet det var ju lag på, det var ju förbjudet. Ja. Idag är det nästan så att man får be om ursäkt om man är heterosexuell. Mm. Och det är också en sån där trendgrej. Det är ju sjukt. Ja, sjukt. Så alltså, tolerans är väl en sak, ja, men att det ska vara dåligt att vara vit heterosexuell man, vilket det har blivit nu. Ja, det är inte bra. Det är ju sjukt. Ja, det är inte bra. Så. Har du förtroende för de politiker som leder landet? Nej, tyvärr har jag inte det, och jag tror att det är merparten av Sveriges befolkning som snart tappar förtroendet för allt vad politiker heter. Därför att det är just nu val i september, och då lyser ju valfläsket igenom, och det tror de inte att man märker. Och jag vet inte vad de tror om folks intellekt, men det är ju inga dumma människor som lyssnar på debatten. Det är klart, man kan titta på opinionssiffrorna och då undrar man, är vi dumma eller inte? Men jag tror att folk börjar se igenom de här flosklerna och valfläsket och den verbala gröten som far ur munnen på folk. Mm. Det förvånar mig ändå att opinionen står ju ganska stilla år efter år efter år. Ja, det förvånar mig också. Det båda är lite illa. Ja, ja. Men man undrar ju när bubblan ska spricka. Mm. Precis som i finans- och fastighetsbranschen. Mm. Men den där bubblan verkar vara svårknäckt. Ja. När jag gick i skolan, pluggade, så väldigt många av dem som jag hade min närhet är idag politiker som var mobbade. Jaha. De var väldigt mobbade, och
Jag har några exempel jag kan nämna, men jag vill inte göra det här. Som jag har varit nära bekant med sedan tidigt tonår. Som idag är både minister och det ena med det andra. Men, och som var mobbade. Skojar du? Det var de värsta. Mm. Och de gapade mest senare och lärde sig manipulera och dupera. Men vänta nu, var de mobbade eller mobbare? Mobbade. Ja, okej. Okay. Tycker du att oppositionen sköter sin roll som opposition? Jag tycker att oppositionen är temperamentslös och inte särskilt blodig av sig överhuvudtaget. Jag tycker att det är lite jämntjockt där också. Men nu har de ju fått en motståndare här som de får brottas med, och det är ju Magdalena Andersson. Hon är ju riksdagens enda utbildade människa, skulle jag vilja säga. Resten har ju inte en vettig bakgrund för att egentligen sitta i de positioner som de gör. Nej. Och det räcker att du går utomlands och menar, ta staterna. Det finns inte en som inte är utbildad jurist eller ekonom eller har en utbildning och en bakgrund. Eller är det märkligt? Det finns ju inte i Sverige. Nej. Utan vi har en, och det är Magdalena Andersson. Man märker också att hon hittar argumenten ganska snabbt. Hur tas det emot i kulturvärlden bland dina arbetskamrater? Ja, där är det, som du förstår, inte så roligt för mig i alla fall. Utan jag är ju egentligen, som jag ser det, vissa är ju rädda för att arbeta med mig. Därför att jag har åsikter och därför att jag köper inte vad som helst. Och det har ju då med yrkesutövningen att göra, för jag anser mig kunna hantverket idag. Men det är också så att jag har åsikter om vad man har i verktygslådan och inte, när man arbetar med det jag arbetar sen. På scen eller på film eller på tv eller vad du vill. Jag kan tillräckligt mycket om det för att kunna tillrättavisa vissa okunniga människor om detta. Mm. Och det är inte populärt. Dessutom har jag ju då av hävd från kultursidans sida sett en inställning till samhället som inte går hand i hand med deras egna åsikter. Mm. Och då pratar jag om en gigantisk vänstervridning som har varit ända sedan, ja, 60-talet. Det där är lite märkligt, att det är en sån kompakt vänstervridning, ja, i kultursektorn. Du har sagt att journalister är rädda för vad regeringen ska tycka och bromsar vissa nyheter ibland på grund av den rädslan. Det jag säger nu, det är inte belagt vetenskapligt eller på något vis underbyggt med definitiva bevis. Men jag tycker mig läsa eller se igenom tendensen att pressstöd, stöd med bidrag, det kan man hota med att dra ner om man drar upp en fråga så att det kan leda till inbördeskris. Och där tror jag att redaktionerna på de större tidningarna, medierna, får signaler om att ligga lite lågt med det där. Därför att det kan bli oanade konsekvenser om vi driver på den här frågan. Mm. Och det är bland annat det här med skattepolitiken som jag tror är känslig. Är mycket känslig. Mm. För finns det någon, jag vet inte någon, i min närvaro, i mitt umgänge som inte tycker att skatterna är sanslösa i Sverige. Mm. Och då pratar jag inte bara om marginalskatterna, jag pratar om punktskatter. Det är skatt på allt. Det är skatt på skatt också. Skatt på skatt. Det är kriminellt. Ja. Vad tycker du om svensk migrationspolitik? Det är på att säga att det är väl någonting som vi svenskar också råkar ut för snart. Kommer att sätta oss i båtar och fly härifrån också. Det är stackars människor som inte har utbildning, inte kan läsa, inte kan skriva, har ingen framtid i sina egna hemländer, och jag kan förstå deras prekära, tokiga situation.
och att de gör vad som helst för att få det bättre än någon annanstans. Men det beror ju på att de klarar ju inte av sina egna tillkortakommanden i sina hemländer. Och det är ju inget som säger att de ska hjälpa till för att de kommer hit. De blir inte mer kreativa för den sakens skull. För oftast är det ju faktiskt vuxna människor som söker sig till Skandinavien och Sverige. Och många av dem vill ju faktiskt inte akklimatisera sig i Sverige. Utan de vill behålla sin kultur och leva som om de levde därifrån de kom. Och det går inte, utan man måste anpassa sig. Mm. Man måste lära sig svenska primärt. Jag kommer ihåg när jag satt i kommunfullmäktige i Lidingö då. Alltså, de invandrare som kom till Sverige, där hade man hemspråksundervisning. Och den var prioriterad. Det är märkligt. Svenskan, den fanns inte med mer efter hemspråksundervisningen. Mm. Det första de skulle ha gått inför, det var ju att lära sig svenska. Men det är ju självklart. För annars kan man inte anpassa sig till, inte det här samhället i alla fall. Nej. Inte något annat heller skulle jag tro. Nej. Mm. Och vad integration beträffar så är det ett gigantiskt problem. Vår befolkning har ju ökat med 2-2,5 miljoner människor på jättekort tid. Mm. Och är det 2,5 miljoner människor som arbetar och betalar skatt i Sverige? Det är de som betalar allt det här. Mm. Så det är klart att det är... Och regeringen och media ger ju en bild av att nu är invandringen kraftigt nedskuren. Men det är den ju inte. Under förra året, 2021, så beviljades nästan 100 000 uppehållstillstånd. Ja, det är ju... Så de luras ju. Ja, visst fan. Men det är populism. Mm. Valfläsk. Plus att invandrarna börjar ju bli så pass många så att de utgör ju en stor del utav väljarkåren. Mm. Och de blir ju svenska medborgare på ganska kort tid också. Så att, jag menar, det är en stor del utav målgruppen för många partier. Mm. Mm. Ja, särskilt Socialdemokraterna. Socialdemokratin, Miljöpartiet, Vänsterpartiet. Men bara idag kan du se konkurserna på åkerier, jordbruk, industrier som får permittera, lägga ner. Energin är för dyr. Mm. Driftskostnaderna är för dyra. Diesel 22 kronor liten, det är ju fullkomligt vansinnigt. Ja. 50% i skatt. Ja. Och sjukt. Vad gäller elen, där är vi uppe i 70%. Mm. Och jag slår vad om att många människor inte vet om det här. Nej. De tror vi har så mycket kostar. De tror att elen kostar så här. Ja, precis. Men om de drar bort 50% så då är det vad det kostar. Ja. Men det är ändå för dyrt. Ja. Och därför tycker man ju att om regeringen kunde någonting om marknadsekonomi så borde de ju se konsekvenserna av de här skatterna. Mm. Det stryper ju all marknad. Ja. Och det i sin tur leder ju till att skatteintäkten också blir mindre eftersom momsen ligger där och tickar. Ja. Du har kritiserat planerna på en nyinspelning av Vi på Saltkråkan som ska utspela sig i nutid. Kan du utveckla det? Ja, jag vet inte vem de ska ha som Tjorven till att börja med. Jag menar, det är en klassiker och den är så pass bra gjord så att den går inte att göra bättre. Lägg ner pengarna istället på förbättra inspelningsbanden eller få den upphottad. Mm. Men att göra en ny version av det är fördömt och misslyckats. Man har precis gjort en ny Jönssonliga. Det är ju samma problem som vi har haft där. Och nu visar det sig att det var ju inte särskilt lyckat. Nej. Jag har läst någonstans att du har sagt om det här med Vi på Saltkråkan. Det är PK, politiskt korrekt. Ska Fabra Melke springa runt med BH och trosor? Eller hur tänker de? Ja. Vad är det värsta med fruktan? Med en överdrift så kan ju det där stämma. Mm. Lätt överdrift. När du kritiserade det här med nyinspelning av Vi på Saltkråkan så sa Henrik Schyffert, den här så kallade komikern. Mm.
Men det är en livrädd man som sitter där på Lidingö, ja, det är du alltså. Mm. Och han är så himla rädd för förändringar och att han inte greppar världen längre och vill då på något slags desperat sätt försöka låsa världen som det var på ett sätt som den inte fanns på riktigt, slutcitat. Ja, det säger lite grann om honom själv tycker jag. Det slår ju tillbaka honom. Han kan ju inte må bra som säger så. Så mig berör inte ett dugg. Jag bara tycker att han är... Men han är ju... Han yttrar sig många gånger på ett väldigt... verkar som man vill ha uppmärksamhet, rent ut sagt. Eller att han är förbannad på sin farsa som var överste. Ja, han sa något om att han ville bajsknulla Jimmy Åkessons mamma. Ja, ja. Det var ju fint uttryckt. Ja, visst är det. Ja, men det är ju, han ska ju vara en förebild för en yngre generation. Och jag tycker inte han är det. Jag har ingenting mot Henrik när jag sitter och pratar med honom som du och jag gör nu. Men det går ut med sådana grejer när jag inte är med och hör. Mm. För hade jag suttit med och han hade sagt det där, då hade jag bett honom, håll käften. Mm. Du är obildad, du är vulgär, det är inte ens roligt. Nej. Men ju vulgärare man är och ju mer opportun man är, ju roligare tycks de tro att det är. Ulf Brunnberg, stort tack för att du ville ställa upp. Det var mycket intressant att höra. Ja, det får ju vara en avgöra själv. Men det var inget ont menat, om jag säger så. Lycka till med ditt fortsatta politiska argumenterande. Nu hoppas vi på valet i höst. Ja, det får vi verkligen göra i september. Så att inte korthuset Sverige faller allt för snart. Gäller att vara försiktig. Det var allt för idag. Och nedan i beskrivningen så kan du skriva upp dig på mitt nyhetsbrev. Och prenumerera gärna på kanalen. Kampen går vidare.